vi till Burma där vallokalerna har stängt efter dagens historiska val. Ett val som kan ses som ett steg på vägen mot demokrati i ett land som har haft militärstödda regeringar i över 50 år. Och valdeltagandet ser ut att ha varit rekordhögt. Nästan ingen trafik alls, butiker och restauranger stängda. Inget fick gå fel idag när Burma gick till historiskt val. Efter nära 5 decennier av diktatur och en handfull år med bara delvis civilt styre. Det var mycket förväntan i luften. I am eligible for vote in 2010, but I didn't because I don't trust. This time, our people have more hope to change and they are encouraged also. They are very encouraged to vote because we believe this is the right time and last chance, I think so. Ja, mycket optimism på gatan i Rangoon, men juristerna ser ingen chans till maktskifte eftersom militären garanterar 25% av parlamentsplatserna. Idag kom också nya misstankar om valfusk, men den kanske största valskandalen är känd sedan länge. Nära 500 000 rohingyas, en grupp muslimer som länge förföljts här, förlorade tidigare i år också helt rätten att rösta. UKNI är största oppositionspartiet NLDs valjurist och själv muslim. Han beskriver de nationalistiska stämningarna i Burma. Discrimination. This problem slowly came now in the all around the country. The government also neglect this problem. Most of the people are giving hate speech on the Muslim. Some parties are clearly giving the hate speech on the Muslim people, Muslim religion. But government don't take action on those persons. Det är inte bara nuvarande regimen som kritiseras. UKNI:s egen partiledare, fredspristagaren Aung San Suu Kyi, har varit minst sagt vag om den växande diskrimineringen i det etniska lapptäcke som är Burma. Men UKNI försvarar sin ledare trots allt med motiveringen att hela landets framtid står på spel nu. If you are Aung San Suu Kyi, what you will say? If you say in favor of the Muslim, you need to go out from the political field. You cannot save our 50 million people because your role will be lost in the political field. We understand well. We the Muslim well understand Aung San Suu Kyi. Och nu finns vår korrespondent Susan Ritzén med oss i Rangoon. Ja, Susan, hur går det i valet? Har det kommit några resultat än? Om man räknar rösterna för fullt här kommer det fortsätta göra det under natten. Och det rullar in lite resultat, men det har inte kommit några definitiva resultat. Om man räknar med att det kommer att ta till sig imorgon bitti ungefär. Men klart är att det största oppositionspartiet fortsatt är segertippat och man tror att de kommer att göra ett riktigt bra val idag. Men vad händer då om Aung San Suu Kyis parti NLD vinner? Ja, då skulle man ju kunna tro att de vinner och får bilda regering. Det är ju det som brukar hända i demokratier. Men nu är ju inte Burma något riktigt demokratiskt land, utan militären är garanterad 25% av rösterna redan innan valet. Så möjligheterna för ett oppositionsparti som Aung San Suu Kyi, även om hon får en ganska övertygande röstandel, är att det inte alls givet att det blir något maktskifte. Och de jurister som vi har talat med, som vi hörde här i inslaget, de är ju ganska säkra på att det inte går att genomföra något maktskifte om man ska följa grundlagarna. Mm. Utan att riktigt vad som händer nu, det blir en fråga för experterna verkligen att fundera över, och politikerna att försöka reda ut. Ja, men varför väljer då burmesen att rösta på ett parti som inte kan få makten, kan man ju också fråga sig då? Jag faktiskt varit rörd idag när jag har varit ute, därför att det har varit en otrolig förväntan i luften. Och då får man komma ihåg att det är ett folk som inte har röstat mer än 2 gånger på 25 år. Och det finns egentligen inga
inga demokratiska möjligheter att ta makten. Men man upplever att det här är den enda chansen, den kanske sista chansen. Och det valet man har att verkligen försöka och få till förändring. Tack så mycket, Susanne Ritzén, med oss ifrån Rangoon i Burma.